Sol utan dig! Kom nu! Det här är larvigt. Det är inte larvigt, det är jättehäftigt. Jag ser bara fånig ut. Du ser inte fånig ut, du ser jättefräsig ut. Är du säker? Ja, se så, kom nu. Kom nu. Ja, ja. Jättebra smygande fisen. Lägg av Sören. Sören? Jag heter inte Sören, jag heter Spendo. Och varför får jag heta smygande fisen? Jag heter smygande fisen. Du är aldrig nöjd. Förresten så fanns det inga andra lediga hjältenamn just nu. Nej, men vad bra, men nu går jag hem nu då. Hej då. Nej, det är nu jobbet börjar. Måste ju träna på att bli en hjälte. Du vet, Stålmannen vet du? Ja, Stålmannen vet jag. Stålmannen och jag, vi brukar stoppa skenande tåg med bara handen så här. Ja! Men du är ju inte riktigt där än. Nej, och var är jag då? Du får träna på något lite enklare. Stoppa kundvagnen och rädda världen. Jaha. Kom igen. Stopp, jag ska rädda världen. Nej, stopp. Jättebra smygande fisen. Tack. Imorgon så tränar vi med en buss.